Kära tittare och lyssnare, viktig information om säsongskort och biljetter. Nu på måndag den 12/8 mellan 10:12 och 16:18 kan alla köpa säsongskort som inte har gjort det. Måndag den 26/8 släpps lösbiljetterna på internet. Detta klockan 10:00. Alltså nu på måndag så går det att köpa säsongskort och måndag den 26/8 då släpps lösbiljetterna på internet. Detta var allt och glöm inte, det är vi som är KOK.